Hallå. Så. Välkomna hit. Och jag ska börja med att informera om att det här seminariet kommer att spelas in, fotograferas och livesändas. Och bilderna eller materialet härifrån kommer att publiceras i efterhand, eller kan publiceras i efterhand i Öresundshusets olika kanaler. Välkomna hit och välkomna till Öresundshuset och välkomna till MTRs seminarium om trygghet i kollektivtrafiken. MTR är för första gången parter här i Öresundshuset och jag vill även påminna om att vi har ett mingel här klockan 17.45. Hjärtligt välkomna dit. Jag heter Erik Pauldin. Jag jobbar med Public Affairs på MTR. MTR som bolag är ett av världens största järnvägsbolag. Vi har våra rötter i Hongkong där vi bildades 1975 med uppdraget att bygga stadens tunnelbana. Vi är börsnoterade i Hongkong sedan år 2000 och Norden har pekats ut som en av bolagets viktigaste tillväxtområden. Och vi finns i Norden idag, finns vi i Stockholm där vi driver tunnelbanan sedan år 2009. Vi driver Stockholms pendeltågstrafik och vi driver MTR Express som är snabbtåg mellan Göteborg och Stockholm. Runt om i världen har vi verksamhet i Storbritannien, Australien, Kina och vårt största system i Hongkong med över 6 miljoner passagerare om dagen. Idag ska vi prata om trygghet i kollektivtrafiken och vi har en intressant panel och hoppas att det här blir en väldigt bra och intressant diskussion. Moderator för det här seminariet är min kollega Claes Nyberg. Varmt välkommen upp. Tack. Så, klicka fram så ser ni vad jag heter också. Så heter jag. Vi ska försöka under den här 45 minuter knappa ringa in lite grann vad vi på MTR också ser som trygghet. Vad våran faktiskt trafikhuvudman i Stockholm, då, SL, också hur de resonerar och funderar kring trygghet. Och så tänkte vi ställa det sen i kontrast till att prata med två politiker från Region Skåne om hur de ser på trygghet. Och sen så hoppas vi att vi gemensamt ska kunna identifiera och titta på vad vi faktiskt både menar med trygghet, men också vad vi konkret faktiskt kan göra när det gäller att öka tryggheten på området kollektivtrafik. Min erfarenhet har varit allmänt många år och gå på mycket seminarier kring kollektivtrafik är väl att det är väldigt mycket diskussion om analys, men lite om vad man faktiskt vill göra. Så vi hoppas att vi ska komma ner i göra-lådan så mycket som möjligt under den här diskussionen. Med det sagt så tänkte jag att vi skulle bjuda upp den första personen som ska försöka ge ett perspektiv. Och det är Emma Stenholm som är trygghetschef på MTR Nordic. Varsågod, ge mig en applåd tycker jag. Du är gammal polis. Ja, ja, det stämmer. Du har ju upplevt massa situationer i och kring kollektivtrafik och säkert varit otrygga i yrket. Men om jag skulle ställa så här, är det någon situation där du själv känner som så här person när du har rest privat? Då har jag faktiskt känt mig otrygg i kollektivtrafiken. Ja, men framförallt kan jag tycka när man har kommit på sent en kväll som ensam tjej. Och det känns som att det tåget jag går på bara är en massa män. Och dessutom om de är påverkade. Det skapar inte trygghet, absolut inte för mig. Nej. Bra. Klicken är din. Varsågod. Klicken är min. Tackar så mycket. Precis. Vad är trygghet? Vi var inne på det lite. Vi brukar säga att trygghet och säkerhet faktiskt inte är samma sak. En hel del människor pratar om upplevd trygghet och faktisk trygghet. Och jag menar att det faktiskt inte finns någonting som heter faktisk trygghet. Då pratar vi mer om säkerhet. Därför att trygghet mer är en känsla. Så ungefär 2 år sedan så bestämde vi oss för att vi ska definiera vad är trygghet för MTR och hur ska vi jobba med det. Vår definition är att trygghet är individens upplevelse av sin egen säkerhet. Det ska vara i och i anslutning till kollektivtrafiken. Och
Vad är vår vision då? Jo, att både resenärer och medarbetare ska känna sig trygga och välkomna i och omkring våra miljöer. Och för 2 år sedan så bestämde vi oss för att vi skulle ta fram ett långsiktigt arbete med trygghet för hela MTR. Och vi gjorde en trygghetsstrategi och också började jobba med hela vår organisation gällande trygghetsfrågorna. Vi lyfte den interna rapporteringen i vårt bolag som något otroligt viktigt just för att kunna se vad är det faktiskt som händer i kollektivtrafiken. Vad rapporterar våra medarbetare? Vi bestämde också att alla våra medarbetare som jobbar operativt i våra bolag ska få svara på en enkät. Vad är det de upplever som otryggt? Och vart är det mest otryggt i systemet? För att kunna jobba på rätt plats, rätt tid och med rätt saker, åtgärder. Vi väger också in Trafikförvaltningens resenärsundersökning som görs varje månad. Där vi tittar på den och analyserar vad är det faktiskt som resenären upplever. Vart är det otryggt? Vi har också jobbat en hel del med trygghetsanalyser. Jag kommer gå in på det här lite senare. Och samverkan och kontakter med externa parter. När den nya polismyndigheten och kommunen beslutade att de skulle gå ihop och skriva samverkansöverenskommelser så kände vi att det var jätteviktigt för oss att vara med där. Och vara med i de här samverkansöverenskommelserna och få lägga in vår del i det lokala arbetet. Därför är samverkan otroligt viktigt för oss att få vara med där det beslutas. Vi har också utvecklat våra interna utbildningar för våra medarbetare. Därför att det är otroligt viktigt att inte trygghetsarbetet ligger på mig som trygghetschef utan att det är någonting för varje medarbetare i våra organisationer. Varje medarbetare ska känna att de är en ambassadör för trygghetsarbetet och att de gör skillnad. Som sagt, trygghetsenkät. Vi gjorde den senaste i maj nu 2018. Då var det 1,5 år sedan vi gjorde den tidigare. Bland annat så var en fråga, vad är det du upplever som mest otryggt eller vad skapar mest otrygghet för dig som medarbetare hos MTR? Här ser ni några exempel. Bland annat det som är faktiskt på nummer 1, det är aggressiva resenärer. Och jag tänkte att när man aggressiva resenärer, det är ju samma sak som påverkade eller ungdomar som man ofta brukar höra. Men det är verkligen inte så, det är väldigt intressant. Det är ofta så här stressade småbarnsföräldrar som kommer alldeles för sent till tåget och så stängs dörrarna och så är de jätteaggressiva och kan inte förstå varför dörrarna stängdes. Berusade och påverkade är verkligen en otrygghetsskapande faktor för våra medarbetare, likväl som kriminella aktiviteter. Tiggeri lyfts av många medarbetare som jobbar i våra system som någonting som skapar otrygghet. Det är också någonting som lyfts från våra resenärer. Många kundklagomål. Resenärer på vita linjen är en annan del och det är främst våra förare som upplever jätteotrygg när de kommer och framför sina tåg. Och så är det någon som springer eller går på den här vita linjen längst ut på perrongen. Risken för personolycka, obehörigt spårbeträdande som är ett stort bekymmer. Och det är mycket oron för obehöriga i spår. Och ungdomar i sig är ju inte en otrygghetsskapande faktor utan ungdomar i grupp som ganska länge uppehåller sig i våra miljöer och skapar mycket otrygghet. Resande utan färdbevis. Trygghetsanalyser bara nämnde jag och rusade vidare. Men vi har gjort en hel del trygghetsanalyser. Många i samverkan med Trafikförvaltningen. Och inte bara på platser vi redan arbetar på utan också när vi är intresserade av nya områden och nya sträckningar och så vidare. Då har vi gjort analyser. Vi har kollat stationer och 500 meters radie kring de här stationerna. Men även sträckningar.
Bland annat så har vi gjort analys i Lund som ni ser här. Då kollar man på 8 olika teman i den fysiska miljön. Man tittar att det är en mix av människor, mix av funktioner. Hur förvaltningen är, om det här området är någonting som man underhåller. Information och tydlighet. Så 8 olika teman som man kollar på för att få en bedömning om det här är ett område som vi jobbar aktivt med eller vad vi verkligen behöver jobba med i det här området. Därför alla områden ser olika ut. Och vi jobbar med hela resan perspektivet. För jag sa här innan att vi kollar 500 meters radie kring stationen. Därför att det som vi märker det är ofta att man upplever sin resa som otrygg. Men framförallt när man lämnar stationen. Är vi ute på trygghetsvandringar så är det många som säger att nej, men hit till den här glasdörren då känner jag mig trygg. Men när jag går ut på det här torget och det är mörkt eller det ägs av en liten grupp individer. Då känner jag mig otrygg. Och då kopplar man det till sin resa. Därför behöver vi vara där och tycka till om hela resan. Alltså när man lämnar sitt hem och går till stationen. Eller när man går från stationen och till sitt jobb. Och så vidare. Här ser ni exempel. I stationsmiljö. På en perrong. Eller på färdmedlet. Och samverkan. Det är ett ord som man hör i liksom oändlighet. Men det är så otroligt viktigt. Och för oss är det verkligen A och O för att vi ska kunna jobba med trygghetsfrågorna. Vi äger inte problemen själva. Det gör inte kommun eller polis heller. Utan att jobba tillsammans, det är verkligen viktigt för att kunna ha en trygg kollektivtrafik. Här jobbar vi tillsammans med kommun, polis och många frivilliga organisationer i Jakobsberg, norr om Stockholm. Där vi under 3 dagar jobbade aktivt synliga ute i kollektivtrafiken. Pratade med människor och visade att vi faktiskt är många goda krafter som finns där. Bara att vi inte samlade på en plats samtidigt som vi var under de här 3 dagarna. Platssamverkan Klara har pågått i ungefär 3 år. Där vi är med, vi träffas var 6:e vecka. Vi jobbar med en aktivitetslista i hela Klaraområdet. Med samtlig problematik som finns där. Och det som vi känner funkar otroligt bra i platssamverkan Klara, det är att det inte är ditt problem eller mitt problem, utan det är vårt problem. Och vi alla måste jobba åt samma mål. Det är först då som vi faktiskt kan komma någonstans i trygghetsarbetet. Trygghetsvandringar nämnde jag. Här är vi med och trygghetsvandrar i Bredäng tillsammans med fastighetsägarföreningen där. Som sagt, hela resan måste vara trygg när man lämnar sitt boende och går till stationen. Vi har medborgarråd i Järva där vi sitter. En gång i månaden träffas vi. Och här är det väldigt många från civilsamhället som är med. Goda krafter som vill jobba för en tryggare offentlig miljö. Utifrån det här medborgarrådet. Så har vi också startat ett samarbete med de somaliska nattvandrande mammorna i Järvaområdet. Där de kommer uppehålla sig längre perioder i våra miljöer. Därför att vi ser att när de kommer till oss så blir det lugnare. Vi har en problematik med ungdomar som säljer narkotika och som röker i biljetthallen. Och mammorna behöver vara där. Därför vi klarar inte av det själva. Vi har också, som jag nämnde, utbildning och nätverksträffar för våra medarbetare. Det är inte jag som trygghetschef som ska jobba med trygghet. Det är alla. Tisdag i Tensta. Här står vi tillsammans med andra operatörer och också med kommunen och pratar med medborgare i området. Vi pratar rekrytering, arbete och sociala frågor. Under ordnade förhållanden. Och vi finns där ute i deras miljö och kan möta dem. Det är jätteviktigt. Backa en slide här. Jag tänkte bara titta lite på de här bilderna igen. En fråga till dig, Emma. Ja. Just det med Klara, som verkar bra. Kan du säga något konkret som resultat eller mätbart som har hänt som ni har kunnat ta på? Ja,
som det, framgång. Ja, precis. Det som vi upptäckte ganska snart när vi startade samarbetet, det var att det skedde otroligt många personrån på en jättekort sträcka. Och vi pratade bara ett kvarter. Vi började tillsammans fundera över vad är det som hände här. Vi upptäckte ganska snart att det fanns en sån här liten lokal butik som sålde folköl. Tillsammans så började vi prata om, skulle vi kunna få den här butiken att inte sälja folköl på nätterna på det här mitt i området där vi har jättestora problem. Och det är klart att den inte var så intresserad av det, den här butiksägaren eller chefen. Så vi fick eskalera det här och gå vidare till de som faktiskt äger hela företaget. Testa en period. Och det jag vet, de nämnde här innan, så här, ibland måste man, ja men vi testar så får vi se, vi kör en pilot, vi provar. Och det gjorde vi och märkte att med 75% minskade brottsligheten på den här sträckan. Man fick bort alkoholen, det blev inte lika intressant att stå där och hänga och plocka ur fickorna på folk som gick förbi. Okej. Ja, det är konkret. Väldigt. Ja. Tack så mycket. Tack. Då så tar vi nästa slide. Så välkommen Caroline Ottosson, så vd för XSL och Vaxholmsbolaget skrev jag också. Det brukar inte folk tänka på. Ja. Då tänkte jag ställa samma fråga till dig inledningsvis. Någon situation du själv varit med om i kollektivtrafiken när du reser privat som känns, där det här känns inte tryggt. Det här var en otrygg situation. Då skulle jag nog säga att jag känner mig förhållandevis trygg när jag är i kollektivtrafiken. På bussen, i tunnelbanan, i stationen, när jag ser spärrvakten och så. Jag kan nog känna mig mer otrygg när jag ska ut från stationen och hem till min port mitt i centrala Stockholm. Det är en väldigt kort bit, men där är jag mycket mer otrygg. Och det betyder ju också att vi måste jobba med trygghet i ett bredare perspektiv faktiskt. Ja. Varsågod. Tack. Då tänker jag så här. Vi hörde ordet trafikförvaltningen tidigare. Och när man är vd för SL och Vaxholmsbolaget som man också är anställd i trafikförvaltningen i Stockholms läns landsting, så har vi rätt ut det också då. Vad gör vi då inom SL? För jag tänkte främst fokusera på det nu. Det kan vara bra att veta bara volymen trafik vi kör. Vi kör faktiskt inom Stockholms län 50% av Sveriges kollektivtrafik. Det kan vara bra att veta. Vi har 800 000 resenärer i systemet varje dag som gör ungefär 3 miljoner resor. Om man tänker på den magnituden så förstår man också att det är viktigt att trygghetsfrågorna finns med i alla dimensioner och perspektiv. Och det gör de för oss. Det är faktiskt så också att som regional kollektivtrafikhuvudman så har man det långsiktiga ansvaret för att planera kollektivtrafiken i länet. Och det gör vi i ett trafikförsörjningsprogram. Och för första gången nu, vilket är alldeles nyligen beslutat av politiken, så finns trygghetsfrågorna med väldigt, väldigt tydligt i den långsiktiga utvecklingen av kollektivtrafiken. Därför att vi har förstått att jobba med trygghetsfrågor är viktigt för att attrahera fler att resa kollektivt. Vi ska inte bara öka antalet som reser utan vi ska öka andelen som reser kollektivt i Stockholms län. Och då måste vi jobba med en mängd saker för att det ska bli attraktivare. Trygghetsfrågorna är en viktig del. Det gäller trygghetsfrågor kopplat till våra resenärer naturligtvis, som jag ska prata lite om. Det gäller också trygghetsfrågor för de som jobbar i kollektivtrafiken. Och de som jobbar i kollektivtrafiken, de är anställda hos operatörerna eller entreprenörerna eller några andra konsultbolag. Men för oss är det lika viktigt att vi har en trygghet som fungerar på det stora hela, även om vi inte är arbetsgivare för dem. För det ska vara bra för resenärerna, men det ska också naturligtvis kännas tryggt och säkert att jobba och attraktivt att jobba i kollektivtrafiken. Så man väljer att söka jobb och komma och jobba i Stockholm. Så är det. Därför tar vi, tycker jag, när jag tittar på hur mycket satsningar vi gör och hur mycket pengar vi lägger inom trygghetsområdet direkt själva eller indirekt via avtal som vi har med operatörerna, så tar vi ett stort ansvar för tryggheten, inte bara i kollektivtrafiken.
Utan jag tycker faktiskt att vi tar ett enormt stort samhällsansvar i Stockholms län för att skapa ett tryggt samhälle. Därför att väldigt stor andel av de som bor i Stockholm flödar ju på något sätt i kollektivtrafiken. Och det gör vi ju inte själva, utan det gör vi, som vi hörde på den tidigare föredragshållaren, väldigt mycket i samverkan med ett antal olika parter. Kommer till det. Men jag tänkte ändå börja i det långsiktiga, för man kan tycka, vad gör vi operativt? Vi har trygghetsvärdar, vi har en trygghetscentral och så. Det är jätteviktiga delar. Men kanske är nyckeln långsiktigt till att skapa trygghet att jobba med samhällsplaneringen på ett smart sätt. Därför att om vi tänker rätt från början i hur vi utvecklar städer, hur vi utvecklar närområdet runt kollektivtrafiken, så bygger vi in trygghet direkt. Och det var också med koppling till det jag nämnde när jag inledde, att det handlar inte bara om att känna sig trygg i vår stationsmiljö och ombord på fordonet man reser och ihop med dem som finns där. Det handlar om ett hela resanperspektiv, och då handlar det om att när jag ska från dörr till dörr så behöver jag känna mig trygg i alla dimensionerna. Och då är det ju ett särskilt arbete vi har i samhällsplaneringens tidiga skeden ihop med kommunerna som är viktigt. Och som ett komplement naturligtvis, det som också berättades om tidigare, att vi kan göra insatser tillsammans med kommunen och vår operatör för att titta på miljöerna också runt stationerna. Det är som sagt en viktig del. Vi mäter och följer hela tiden hur det går. Vi mäter på månadsbasis naturligtvis för att se hur det utvecklar sig. Vi gör sammanställningar på årsbasis och vi använder det som underlag för att besluta om olika saker. Både små förbättringar och större förbättringar. Och vad är det egentligen vi får fram där? Ja, förutom då att vi har en stor och omfattande och faktiskt på det hela ganska väl fungerande kollektivtrafik i Stockholm, så är det så att de allra flesta känner sig ganska trygga och säkra dagtid i kollektivtrafiken. Och det är en viktig bas och en utgångspunkt att så är det. Det är en större andel som känner sig otrygga nattetid. Det kan vara en naturlig reaktion, men det är också viktigt att på natten, där sticker det ut lite. Och så kan man se att kvinnor och äldre känner sig mer otrygga än män. Och då nickar ni så säger, det där visste vi redan. Ja, och det återkommer hela tiden i våra undersökningar. Här har vi då någonting att jobba med. Vi jobbar då bland annat med stationsmiljöerna som jag sa, utanför stationerna. Bra belysning är viktigt, röja bort buskage och sånt är viktigt. Men det är också lika viktigt inne på stationsområdena. Många säger att de känner sig trygga om de ser fysiska personer som finns på plats. Så det är också en viktig del. Det måste vara människor som rör sig. Och alla som rör sig på en station kan inte bara vara anställda av oss för att vara väktare eller annat. Utan det är viktigt till exempel att integrera en station med kringliggande service. För det här flödet av människor skapar också en trygghet. Och det brukar jag också tänka på när jag går från stationen och hem till mig. Jag känner mig lugnare och tryggare om det är mycket folk ute i rörelse. Även om det kan vara lite stökigt, så bara att det finns många. Det är när man blir ensam på en plats som i alla fall jag känner mig otrygg. Så att jobba med de delarna är viktigt, och närvaron. Sen kan det vara bra att veta då, och nu kommer ett batteri av saker som vi då också utför förutom det som operatören MTR berättar om. Vi har då valt, och det är ett strategiskt vägval, att ha en trygghetscentral i egen regi som vi har. Det är en operativ 24/7-verksamhet. Kanske har ni sett något av det på TV. Det finns ett tunnelbaneprogram där man kan titta på. Och de leder arbetet med att fördela ett antal trygghetsresurser i vårt system. Och stå i kontakt med operatörer, trygghetsvärdar och annat. Vi har 80 000 ärenden per år kopplat till trygghetscentralen. Så de är verkligen ett centralt nav och spelar en jätteviktig roll att fördela ut resurser på rätt ställen. Och lösa upp saker innan det har blivit en riktig härdsmälta. Det finns också ett trygghetsnummer man kan ringa. Och det var inte så känt för några år sedan. 2017 hade vi 30
50 000 samtal in på det numret. Så det visar bara på, inte att det har blivit mer osäkert skulle jag vilja säga, utan att man känner att det är en trygghet att man kan ringa någonstans. Det finns en kanal in. Sen har vi då särskilt upphandlade ordningsvakter som vi fördelar då via trygghetscentralen ut. Huvuddelen finns i tunnelbanan eftersom tunnelbanan har drygt 1 miljon av de här 3 miljoner resorna, så blir det naturligt. Trygghetsvärda på olika sätt, och faktiskt det som många inte vet, vi köper också väktare som ska vakta vår egendom. Och då tänker ni, vad då för egendom? Ja, vi har ju skadegörelse på våra fastigheter och på våra tåg till exempel, och klotter är ett jätteproblem för oss. Så alla som kan vakta våra depåer och våra tåg och så är viktiga för oss. Och sen har vi något som är otroligt viktigt i vårt trygghetsarbete. Det är kamerorna som vi har både ombord på våra fordon. Jag har en siffra här på att vi har 18 000 kameror utspridda i fordonen. Det är för att du och jag ska känna oss säkra när vi åker där, och de som jobbar ombord. Och sen har vi 4 700 kameror på stationerna. Vi har gjort x antal försök att få sätta upp fler kameror riktade ut från stationerna i den miljö jag pratade om tidigare, för att man ska känna sig säker en bit på väg hem också på färden. Det har varit ganska svårt. Men vi har ett samarbete med polisen också där vi ska försöka utveckla på ett bra sätt att vi skulle kunna utbyta kamerabilder. Vad gör vi mer då, tänker jag? Jo, vi testar kroppskameror. Och jag var alldeles nyss och på förmiddagen här faktiskt och träffade en annan operatör som inte heter MTR, de heter Arriva. Och som talar om för mig att de tester de har gjort med kroppskameror har fallit väldigt väl ut. Deras busschaufförer som det handlar om i det här fallet känner sig väldigt mycket tryggare. Och även resenärerna som går ombord och ser att det finns en kroppskamera känner sig lugnare. Och ett antal incidenter har faktiskt försvunnit eller minskat i antalet, och det är bra. Så det tror jag är här för att stanna och kommer också finnas i team som vi har kopplat till våra biljettkontrollanter där vi testar det. Vi har också utbildat flera av de som jobbar åt oss i hur man hanterar terrorhot eller stora trafikavstängningar och en stor mängd människor som kommer i rörelse i systemet. Vi har ju massor med erfarenheter nu efter Drottninggateattacken, och vi försöker lära av det och arbeta in det i våra rutiner. Men avslutningsvis kan man säga att nyckeln till att få allt det här att fungera, det tror jag kanske är både hårda och mjuka saker, men framförallt samarbete mellan ett antal aktörer som jag tyckte att ni från MTR beskrev väldigt väl hur vi har utvecklat. Så vi behöver fortsätta den resan för att jobba väldigt nära lokalsamhället och de problemen som finns. Och på det sättet skapar vi ett tryggare Stockholm. Tack. Tack. Tack så jättemycket. Ja, men du beskrev ju verkligen samverkan konkret. Har du något sånt där exempel på när du säger att ja, det här gjorde vi och det blev verkligen ett föll väl ut? Alltså ett resultat av all något av de här samverkansdelarna. Kamerorna pratar om. Eller? Kamerorna tycker jag är ett gott exempel på där vi faktiskt också vågar testa ihop med operatörerna. För jag tror det är väldigt mycket så att man måste våga testa i en liten skala, dra slutsatser och sen ta beslut. Men jag tänker också på den typen av samarbete som vi hörde här tidigare om ett antal aktörer i lokalsamhället, mammorna som man är på stationen. Jag tror det är helt avgörande för att skapa trygghet att vi jobbar även med de mjuka värdegrundsfrågorna och får ut fler att ta ansvar för den fantastiska kollektivtrafik vi har. Tack! Då ska vi försöka ta oss vidare och få kommentarer från två politiker kring det här som har sagt. Så jag välkomnar upp Anders Almgren som är KSO i Lund och Pontus Lindberg som är regionråd i Skåne. Välkommen upp. Jag funderar på vilken färg jag skulle välja. Så hade jag inte så många. Så det fick bli den orange. Hoppas det är okej att det är alliansens färg trots att det är så. Men... Jag har orange skor idag så det funkar matcha bra. Men
Jag tänkte så här, era kommentarer, har ni hört från MTS operatörer, från trafikförvaltningen SL då, som trafikhuvudman. Vad är era reflektioner? Börja med dig, Pontus. Är det något i det här du känner igen dig, eller så här, nej, men det här blir jag nyfiken på? Reflektioner är det som sades. Jag tror att man har kommit längre i Stockholm med att använda kameror. Och det hade varit intressant att lära sig mer av det. För jag ser ju också att vi har en del utmaningar som vi inte riktigt klarar av att hantera. Ja. Anders? Det jag tyckte var intressant var det här fokuset, inte minst som man tog upp från bägge organisationerna på hela resan. Det är just det begreppet vi använder mycket som kommun också. Eftersom vi är ju inte trafikhuvudman, vi kan inte riktigt bestämma vad som händer på tåget eller på bussen som kör omkring i vår stad. Men då får vi ju se till att skapa trygghet i vägen fram dit, kring hållplatser och stationsmiljöer och sen vägen hem. Så just det hela resan perspektivet tycker jag är spännande att se att alla i värdekedjan så att säga jobbar med det. Och där kan man ju både som politiker både i kommun och region faktiskt göra konkret saker i miljöerna på väg och till förstås. Ja, och med den här, det är ju egentligen en stafettväxling. Jag har ett stort politiskt ansvar vad som händer runt stationsmiljön och vägen dit. Och Pontus är aktiv i en organisation som också ansvarar för det stora hela också för trafiken. Så att det är ju en växelverkan där. Yeah. Vilka satsningar ser ni att man skulle behöva göra även politiskt för att vi ska göra er del i det här trygghetsarbetet? Man behöver ju fortsätta med att utveckla stationsområdena så att de blir tryggare. Och även då de stationer och busshållplatser som vi har på det som vi kan kalla för landsbygd. Alltså vi måste nog se till att röja bort en del buskage och sånt där som kan upplevas som obehagligt. Liksom. Så där har vi mer att göra och det gör vi gärna tillsammans med berörda kommuner. Ja. Tror du satsningar? Ja, jag tror att sprida väldigt många goda exempel. Det finns säkert någonting trygghetsskapande kring en stationsmiljö som ännu inte är upptäckt. Men jag skulle tro att väldigt många koder har redan knäckts. Men att vi delar med oss lite mellan trafikföretagen, trafikhuvudmän och kommunerna av våra erfarenheter. Hitta gemensamma forum för att byta erfarenheter kring stationsmiljö. Jag menar, har vi hittat på någonting i Lund som gör vår stations- och hållplatsmiljö tryggare? Om Örebro hade kopierat oss med det så kan ingen bli gladare än Lund. Så att det finns ju ingen copyright här, utan lite mer också erfarenhetsutbyte kring vad som har funkat och inte funkat. Och jag tror också det finns till och med internationella exempel att lära sig av. Och där vet man inte riktigt var man lär sig sakerna. Vi har ju ett EU-projekt som vi är med och stödjer som heter Lightning Metropolis som sker i Lund. Och där har man ju tittat på det här, vad är det för ljus man använder i staden? Mm. Och nu har vi en teknisk utveckling när det gäller elektriskt ljus som gör att det blir faktiskt väldigt billigt att ha för mycket ljus i staden och faktiskt också fel ton på ljuset. Alltså vi har stadsmiljöer nu som är ganska ljusa, men de ser ju ut som det var en skräckfilm. Alltså man skulle faktiskt mysa till ljuset, det skulle vara ett varmare ljus. Mm. Så det gör mycket faktiskt. Alltså, det är inte bra om det känns som en skräckfilm. Då är man ju rädd från början. Mm. Det är liksom. Men om man tar då, har ni något själva något exempel som ni har själva varit inblandade i eller från er miljö? Det här gjorde vi och det fungerade. Det här var ett gott resultat. Kristianstad hade en väldigt konstig busstationslösning som låg på ett annat ställe än järnvägsstationen i en gammal konstig variant. Och när man byggde om det så man fick liksom busstation och järnvägsstation tillsammans. Och det är liksom mer rörelse av människor. Då blir det mindre bekymmer faktiskt. Det händer inte så mycket obehagligheter. Så det går ju att ändra rent fysiskt på miljön. Så det var både stadsutveckling och fastighetsutveckling kanske? Yeah. Ja. Anders? Två exempel kan vara det vi har märkt att när vi har gjort ökade insatser kring renhållning. Det kan vara så samma miljö, det kan vara lika bra klippta buskar och buskage och lika väl upplyst. Men bara det här att man plocka skräpet direkt och att det är rent och städat, det ger en trygghetsskapande åtgärd. En annan bra effekt vi har fått det är när vi för några år sedan släppte detta att vi bara ansvarar för vad ska man säga, den fysiska miljön, utan när vi ändå också gick in och tog på oss kostnaden för stationsvärdar tillsammans då i samarbete med Skånetrafiken, Jernhusen och Trafikverket där kommunen även tog på sig en sån roll. Och det har ju då
Man kan säga att det är, de är egentligen inte vakter, utan de är här för att hjälpa folk hitta rätt i stationsområdet. Men det är vuxna människor som är uppskyltade och jobbar. Det blir ju trygghetsskapande i sig. Så det är också ett gott exempel där vi ser att det ger resultat. Sen fick vi exempel från både Emma och Karolina kring arbete med civilsamhället. Och så. Jag tror att det är så med somaliska mammorna, som jag förstod till exempel, de ville bara få, till exempel, kan ni ordna så att vi har stolar så vi kan sitta inne i, som de sa, vänthallen eller stationen. För då orkar vi vara där en hel kväll och då kommer våra söner inte stå där och dila. Så det kan vara små saker. Men hur ser den samverkan ut hos er? Är det i Skåneregionen? Vi har inte det vid Lund C, om vi ser vår station. Men det är, jag tycker det låter som ett jättegott exempel. Vi är ju lite, alla upplevelser är lite speciella, men då är det väl vi med. Vi har ju enorm trafik vid Lund C. För något år sedan så tror jag att Malmö C gick om med några hundra resenärer. Men annars är vi då landets 12:e största stad, men vi hade tredje mest trafik vid Lund C. Det är bara Göteborg central och Stockholm central som var större. Och detta är en rätt mycket mindre stad. Det är ju att det är enorma flöden där. På ett sätt kanske det också skapar lite trygghet. Vår utmaning lite grann från Lund är ju i alla trygghetsmätningar och även så pekar ut Lund som en av Sveriges tryggaste städer. Och vi ser att våldsbrott och annat, vi har en sjunkande kriminalitet samtidigt som befolkningen ökar. Vår utmaning är ju att se till att bli ännu bättre på trygghetsfrågor, trots att vi i jämförelse med i stort sett alla andra miljöer upplevs som väldigt trygga. Och det är en utmaning i sig, men man får liksom aldrig slå sig till ro i det här arbetet. Det tycker jag är jättebra, de exemplen vi ser här. Utan även en stad eller ett samhälle som upplevs som tryggt måste ju hela tiden se till att bli bättre. Och därför har vi väldigt mycket att lära av andra också. Pontus, har du varit med i några diskussioner just med civilsamhället eller andra organisationer förutom de man ser som självklara just för att höja tryggheten? Nej, inte direkt med civilsamhället. Nej. Kan jag inte påminna mig. Men det är ju ett bra tips att utveckla det. En oupptäckt arena. Mm. Då tänkte jag att vi skulle bjuda upp Emma och Caroline igen. Då får ni tränga ihop lite här hitåt. Just kring det här med kanske ansvarsfrågor också, fördelning av vem ska göra jobb? Nu har vi liksom det axplocka saker som ska göras. Så jag tänkte sådär, jag börjar med dig Caroline, det här kedjan, vem har ansvaret någonstans i den här kedjan för att arbetet ska fungera, trygghetsarbetet ska fungera? Hur ska man få det att fungera? Jag tycker att vi har ett ansvar kopplat till kollektivtrafiken ytterst som trafikhuvudman naturligtvis att säkerställa att det fungerar. Sen måste det sitta in i ett större ansvar som hela samhället har. Där går ju någon slags gräns för hur långt en kollektivtrafikhuvudman kan gå. Den blir ju till slut en politisk fråga i vad har polisen för ansvar till exempel. Och det finns ju de som debatterar att det borde komma fler poliser till tunnelbanan och så. Men det går, jag tycker vi tar ett, som jag sa inledningsvis, ett otroligt ansvar för att vara med och bygga trygghet och säkerhet i hela Stockholm. Så, och lägger många, många miljoner på det. Och vi känner ju att vi får tillbaka de pengarna. Men någonstans går en gräns när man känner att vi tar över någons annans ansvar. Jag tycker inte vi är där än, men det är klart en ännu tydligare uppbackning från övriga samhället skulle väl inte jag tacka nej till, eftersom nej. Mitt mål är att skapa en ännu mer attraktiv kollektivtrafik. Men polisresurser, det är typiskt som alltid i diskussion. Finns det något annat sådär konkret som du tycker saknas i politiskt eller annat för att där inte ett mandat sträcker sig? Jag tänker vi har gott samarbete med våra operatörer. Vi har gott samarbete och krav ställer väldigt tydligt när det gäller övriga tjänster som vi köper in. Det är ju ytterst vi som måste hålla ihop alla de här sakerna. Men jag tänker att en dröm skulle kunna vara att lägga ännu mer kraft på det som jag tror vi behöver få mer av, och det är ju den här samverkan på den lokala nivån. Och det som är min dröm är att alla som bor runt en kollektivtrafikstation till exempel känner ansvarstagandet för att inte göra den illa och inte klottra på den och så.
Och där tycker jag vi har faktiskt ett helt annat exempel från där vi har byggt en jättestor pendeltågsdepå i Norsborg som ni nu har tagit över och driftar. Där har vi haft social hållbarhet i fokus under hela byggtiden. Både för att ha bra dialog så vi inte stör när vi bygger eller får förståelse för det. Men också för att alla ungdomar i området ska tänka vilken fin arbetsplats som kommer hit som vi ska ta hand om och inte klottra ner vare sig tågen eller depån. Och då tänker jag, vad kan man lära av den typen av arbete? Och jag tror det är en dimension som kan utvecklas mycket, mycket mer faktiskt. Särskilt i utsatta områden som vi har i Stockholm. Emma, ditt perspektiv då? Vad är det här med mandatgränserna? Jag vet, du och jag pratar om det mycket ibland. Så här, det där är inte vi. Ja, men precis. Nej, men jag tycker att det blir farligt när vi börjar se vems problem är det. För det här är ju... Alltså är det ett problem i kollektivtrafiken så är det ett problem i samhället. Och när vi börjar se så här, hur kan vi gemensamt jobba med det här så spelar det egentligen ingen roll om det är vårt problem eller kommunens problem. Alltså det är allas problem. Och jag, ett exempel, jag var i en kommun och vi var ute och pratade om deras medborgarundersökning. 30% upplevde sig otrygga. Pendeltågen var det. Och då började jag fråga de resenärerna som var där runt omkring. Så här, vad är det som gör dig otrygg? Jo, men jag är otrygg därför att när jag går på pendeltåget så sitter alltid ungdomar här och dricker energidryck och käkar nötter. Och sen går de av 2 minuter innan tåget ska gå. Och då pratade jag med den här säkerhetschefen i den kommunen och sa, men det är ju inte mitt problem, för det är ju ett problem. Så jag bara, nej, det är dina medborgare. Och uppenbarligen så är det roligare att hänga på ett pendeltåg till 2 minuter innan tåget ska gå. Nu är jag ingen sån som tycker att alla ungdomar ska ha en fritidsgård, men någonting gör ju att det lockas att vara där istället. Och då är det vårt problem. Så att jag tror att just det här som vi pratar om, lokalt engagemang, jobba gemensamt, sen kan vi prata om vem som äger problemet från början och vem som ska betala i efterhand. Men vi måste jobba med problemet oavsett vem det är som äger det. Liksom. Ja, nu fick ju ni två ganska schyssta mackor här. Liksom. Men vad är det som gör då att det här, att den här mandatgränsen, att politiken kanske är lite... Ja. Men det är väl som i alla överenskommelser och kontrakt eller någonting, att det går ett knivskarpa gränser. Att det här betalar jag för, det här utför jag. Så att det man måste ha med sig, som jag tycker att ni säger egentligen, det är ju det här överlappandet. Att man tar lite mer ansvar än vad som kanske krävs från bägge parter. Och då uppstår det en zon däremellan som man sköter tillsammans. Det tror jag är viktigt. Och sen gäller det att tänka, att ta tillvara på de här erfarenheterna. Och inte bara, man måste jobba i den befintliga miljön, men sen ta med sig de goda exemplen. Vi har ju ett viktigt projekt ihop, kan man säga, Region Skåne och Lunds kommun. Vi bygger ju spårväg nu för första gången. Det är första icke-spårvägstad som bygger spårväg på decennier. Och vi har jobbat väldigt mycket tillsammans med hur gör vi de här hållplatslägena bäst, hur utformar vi dem. Och så, och där har vi chans att sätta en helt ny standard. Vi behöver inte ärva gamla försyndelser och infrastruktur. Så här jobbar vi ju väldigt mycket nu och hämtar in erfarenhet hur vi gör de här lägena bäst. Och det är ju ett sätt att testa nya saker också när man sätter en helt ny struktur. Och sen förhoppningsvis kan man ta tillbaka det till hur jobbar vi med busshållplats och sånt också. Så man kan ju ha det, när man gör nya satsningar kan man ha det som lite experimentlåda även ur trygghetsaspekten. Pontus, är det, kommentarerna som kom där, ja, men någonstans så går ju en gräns för trafik och hur mannen har ansvar för operatören. Och då är det faktiskt politikens ansvar, samhällets ansvar. Hur ser du på det? Att det saknas någon komponent eller samverkan? Problemet är väl att det är delar som inte riktigt hänger ihop. Och staten finns där ju som ägare till järnhusen. Och ofta är det liksom delar i stationen som inte fungerar. Jag vet till exempel i Hässleholm så är det uppenbarligen väldigt ofta problem med rulltrappan. Och hela resan är ju viktig. För börjar den eller slutar fel så är det ju det man kommer ihåg om någon frågar en om resan. Alltså det spelar otroligt stor roll att alla delarna fungerar och då måste vi hjälpas åt och ta ansvar gemensamt och där fallerar det ibland. Det finns ju en väldigt stor nationell diskussion som inte är helt avslutad om polisens omorganisation och det är inte det vi ska diskutera här, men vi upplever ju lokalt att det har kommit ut åtminstone en stor väldigt positiv grej med den, och det är de här medborgarlöftena. Vi var den första kommunen i landet och signera de här medborgarlöftena. Och för er som inte vet vad det är, så är det ju i princip, kan man säga, att den lokala statliga polisorganisationen på plats skriver ett avtalsliknande förhållande med lägeskommunen om vad man ska fokusera på. Alltså där kommunen
utan att lägga en enda skattekrona på polisen så kan kommunen som organisation påverka vad polisen ska fokusera på. Och där har vi ju fått ett mandat och en jättestark roll. Och att vi väljer ju aktivt att styra just de insatserna och det vi vill man ska fokusera på kring stationsläget och mycket sånt. Så här kan ju alla kommuner egentligen använda detta. Det här avtalsliknande förhållanden, det sitter inte regionerna och landstingen på med polisen. Det sitter inte varken trafikhuvudmän eller operatörer på. Så kommunerna kan manna upp lite här, för vi har faktiskt fått ett verktyg för ett par år sedan som vi kan använda bättre. Så, ni nickar där borta. Hur fungerar det i Stockholm, tycker ni, just den här aspekten, Caroline? Ja, nej, men vi tycker ju att kollektivtrafiken borde vara liksom självklar del i de här samverkansöverenskommelserna och medborgarlöfterna, därför att vi är en sån central del i varje lokalpolisområde, varje liten del av hela regionen. Tyvärr är vi ju inte med där. Vi är med två nu, tror jag, vilket vi tycker är otroligt synd. Om man tappar en sån stor del. För problemet är ju att vi ser ju att kollektivtrafiken är ju faktiskt en möjliggörare för en del av kriminaliteten. Och det har vi till och med sett i Skåne. Att det liksom flyttar ut, för har vi fungerande tågförbindelser så inser folk också att det är smartare att åka liksom 20 minuter bort med tåget och göra narkotikaaffären och sen byta och åka vidare med ett annat tåg. För det är faktiskt lugnare än att stanna i stan. Och det var inte riktigt det som var meningen. Men där måste vi se till att jobba tillsammans med polisen så vi kommer åt det också. Och tillsammans med lokaltrafiken, yeah, tänker jag. Yeah. För vi har ju alltid medarbetare som rör sig i systemen som har stenkoll på saker och ting som händer. Mm. De kan ge lägesbild liksom varje vecka, hela tiden bidra till den här, liksom, så att det blir en schysst bild. Men där känner vi ju att vi är en outnyttjad resurs. För alla de här som Caroline också har pratat om med trygghetsvärdar och andra, de har jättebra koll. För de är där hela tiden varje dag. Och då tänker jag, då kan man ändå se att vi har kommit en bit på väg. Mycket har vi gjort som är bra, men det vi beskriver nu är ju att det finns ju en potential att ta samarbetet vidare. Vi är ju mycket med de resurser vi har ihop med operatörerna och andra ögon och öron ute i systemet som borde vara otroligt intressanta för polisen att få ta del av som informationskälla. Nu har vi ju ett utbyte i många delar, men det går säkert att utveckla det. Vad skulle krävas då? Bättre informationsutbyte eller informationsinsamling på ett gemensamt sätt? Nej, men jag tror en fortsättning på det här, återigen de här lokala överenskommelserna kan vara en del i detta faktiskt. Vi måste runda av, så jag tänkte bara ge er att ni får varsin kort kommentar slut. Vad är konkret något ni känner? Detta är, ni kanske har ett projekt som är igång eller någonting. Detta är nästa konkreta sak som kommer göras när jag kommer hem eller efter semestern när det blir på trygghetsområdet. Detta håller vi på med. Något exempel som är på gång eller som ni tänker efter diskussionen. Emma, har vi något sånt i lådan? Ja, men vi har flera såna här små lokala delar som vi håller på med. Märsta håller vi på nu. Till hösten kommer vi jobba likt det här i Jakobsberg. Att gå ut gemensamt, alla goda krafter. Lite som Caroline var inne på. Människor skapar trygghet så att vi kommer vara ute tillsammans. Det är konkret. Vi har skapat en modell som man kan göra på fler ställen. Precis. Vi har testat den på flera ställen, både pendeltåg och tunnelbana, och det kommer vi fortsätta med. Caroline, har ni något sånt exempel? Jag tänker vi har en viss uthållighet i våra kameransökningar till länsstyrelsen, så vi fortsätter skriva sådana och skickar in dem och hoppas att de blir beviljade även utanför stationsområdet. Ja. Ska följa upp det nästa år, så hur det har gått. Ja. Anders? I Lund har vi ett lokalt brottsförebyggande råd tillsammans med kommunen och polisen och många andra aktörer. Och det fungerar väldigt bra, dels både strategiskt och lite lätt operativt kan man säga. Min tanke efter detta är faktiskt att bjuda in både Skånetrafiken och trafik och operatörer i Lund till att delta i det arbetet. De har, jag vet inte om de någonsin har fått en inbjudan, men det är ett sätt att byta mycket erfarenheter och vi kan se till att vi snabbt från kommunen kan göra rätt åtgärder. Så inbjudningar kommer du snickra på sommaren? Ja, Pontus? Nej, jag tror jag kommer att fortsätta. Jag tror vi ska fortsätta det här med kameror och kroppskameror och så kanske titta på det där med belysning. För att det ser ut som en skräckfilm tror inte jag är bra. Jag tror vi måste fundera lite där och lära oss lite grann av andra exempel. Ska mysa till våra miljöer, var det roligt? Ja, det är då så, tack så jättemycket att ni var med. Ge dem en applåd. Tack för alla ni som kom hit och lyssnade. Och det kommer alltså finnas att titta på Öresundshusets webbsida lite senare. Tack så mycket.